All elektricitet i Finland och de flesta länder i världen kommer från generatorn, med hjälp av generatorn. Och idag så ska vi bygga en egen generator och med hjälp av koppartråd, små magneter, en liten LED-lampa, toapappersrulle, så kan man behöva lite sandpapper, en grillpinne och silvertejp. Så ska vi bygga generatorn. En generator är en fantastisk uppfinning och den kan fungera också som en elmotor. Och här har jag nu en sån här leksakselmotor, en sån här som man hittar i alla rörliga leksaksbilar. Och på den så har jag satt en liten propeller. Och för att då visa att det genereras ström när jag har med hjälp av vinden då, som idag får vara hårfönen, så ser ni här att jag har två sladdar och så har jag en liten LED-lampa här. Och den kommer vi då att få att lysa när vi startar vår nordanvind. Kan ni se det lilla röda ljuset? Så det här betyder att när axeln roterar, så inne i den här lilla elmotorn finns samma sak som i generatorn. Det är alltså koppartråd och en magnet. Och när jag roterar axeln så då rör sig magneten i förhållande till koppartråden och då uppstår det en elektrisk spänning. En generator fungerar också då andra vägen. När jag sätter till elektrisk ström, här har jag fyra stycken 1,5 volt batterier, helt vanliga batterier. Och de är seriekopplade. Och när jag sätter till så kanske ni kan säga att vindkraftverket roterar. Det är ju inte på det här sättet vi ser ett vindkraftverk ute. Utan det är ju andra vägen, alltså att vindens energi får då bladen att rotera och så får vi då elektrisk energi ut därifrån. Då ska vi bygga vår generator. Och vi behöver till det 70 meter koppartråd. Med silvertejpets hjälp och lite långa fingrar, och det är smått pysslande att få det att sitta fast ordentligt, men då får man alltså magneten att sitta fast i grillpinnen inne i kopparspolen. Jag har satt silvertejp också här bara därför att de här koppartrådarna inte sen ska börja dansa omkring eller omkring här. Och då till sist så ska vi koppla LED-lampan. Och då ser ni att här sitter nu då LED-lampan fast. Och så kan jag då rotera sen. Ser ni en svagt gult sken när jag roterar på grillpinnen. Om man mäter så är det ungefär 1-2 volt. Alltså lika hög spänning som när det finns i ett litet batteri. Så då har vi alltså gjort oss en egen liten generator. Och det här är alltså den här lilla uppfinningen. I då en mycket mer teknisk utförelse så är då det som vi får vår el från i Finland. Från kärnkraft, från flisverk, från kolkraftverk, vindkraftverk, vattenkraftverk. Där hittar vi generatorn.